Absolut. Vad sa Laila? Ja, hon sa... Bara sa. Hon bara kramade om mig och ville säga liksom, tack för den här tiden. Hur går tankarna nu? Oh, nu är jag trött. Känner att huvudvärken smyger sig på. Faktiskt. Men... ja, men det är ju så här. Det här är en del av tävlingen. Och den här gången var det min tur liksom. Det är så. Vad känner du själv att du hade kunnat gjort annorlunda om du hade fått en chans till? Ja, jag hade nog inte sjungit den här låten. För att det var en utmaning för mig att göra den här låten. Och jag gjorde den kanske inte tillräckligt bra. På vilket sätt var det en utmaning? Nej, men det ligger lite långt ifrån det jag har sjungit innan. Ja, det var väl det. Mm. Så att det kändes bara som en svår låt. Så tänkte jag att originalet är ju så himla bra. Så tänkte jag, nu kanske jag tar på mig för stora skor. Och det gjorde jag. Vad kommer du ta med dig från den här idoltiden? Åh, massa fina, härliga minnen. Men också jobbiga minnen. Alltså just med slutaudition och allting. Det var fan värsta. Alltså. Men... jag kom hit och jag har träffat underbara människor som... ja, det är de som... jag blir så här ledsen när jag tänker på det. Men jag tar med mig mycket, mycket visdom och lärdom av det här. Om du fick kolla in i kameran och säga något till dem som är kvar, vad skulle du säga då? Kör hårt! Fan, ni fixar det här. Och till alla de som faktiskt har röstat på dig, vad kan de förvänta sig i fortsättningen? Jag vet inte. Det är det som är lite, kul också, spännande att se. Nu är framtiden väldigt oviss. Och det, ja, antingen så får jag göra det som jag vill hålla på med, och det är musik. Eller så får jag gå tillbaka och jobba på ICA.